Du har plockat med dig en bok från bokbordet och tränger betala, så kan du gå till Jörgen som sitter bakerst här efterpå. Mm. Så nu håller vi på i 20 minuter till, så blir det övergång till spørsmål och svar. Så ska vi avsluta med ett par sanger när klockan blir 9:30. Och efter det så vill det också vara en ledning för frivilliga att bli igen för att ställa fler spørsmål i lite stund. Då ska vi släppa det tillbaka igen, Stefan. Det var så. Så här långt är majoriteten av historiker och forskare överens. Jag har försökt presentera liksom materialet vi har tillgång till, vad vi kan identifiera som fakta. Men nu så börjar det dela sig när det gäller hur ska vi förklara det här. Vad har vi för hypoteser kring vad som hände? Alternativen, om man ska ta det riktigt brett, det är framförallt om du söker på nätet så hittar du en del som säger alltihop med kristendomen är en myt. Och de säger nej, men det är kyrkan som har hittat på uppståndelsen. Lärjungarna hävdade aldrig att de mötte Jesus. Det är en senare kyrklig liksom kyrkan hittade på detta efterhand. Några skulle säga att lärjungarna hävdade att de mötte Jesus, men de var bedragare. De var lögnare, de hade aldrig mött Jesus, det visste de om. Men de hade någon anledning till att ljuga. Lärjungarna hittade på de här berättelserna. Det tredje alternativet är att man säger nej, lärjungarna var själva bedragna. De var inte bedragare, de var själva bedragna. De berättade verkligen att de hade sett Jesus. De trodde att de hade sett Jesus. Men de var lurade. Antingen att Jesus inte hade varit riktigt död utan bara var skendöd. Och sen när han kvicknade till så mötte de honom och så trodde de att han var uppstånden. Eller att de gick till fel grav och hittade en tom grav. Och så började fantasin dra igång att Jesus är antagligen uppstånden eftersom kroppen inte är här. Eller att de blev bedragna av sina egna känslor, sina egna syner. Mm? Är det seriös kristusforskare som menar oss den här idag? Jag kommer till det. Så det tredje alternativet är att lärjungarna hävdade att de hade mött Jesus, men de var på något sätt bedragna, fast de visste själva inte om det, de var lurade. Och det fjärde alternativet är förstås att uppståndelsen är verklig. Att Gud bekände sig till Jesus, uppväckte honom, förhärligade honom, och lärjungarna mötte verkligen Jesus levande. Nu har jag tagit med så att säga alla alternativ. Men det här är verkligen inte de alternativ som seriösa forskare jobbar med. Det här möter ni på nätet. Så man kan ganska snabbt säga att mytteorin är ingen seriös historisk teori. Jag har just visat att forskningen säger att lärjungarna var övertygade om att de hade mött Jesus. De var med om någonting som de uppfattade som att de mötte Jesus levande. Att lärjungarna skulle vara bedragare är heller inget seriöst alternativ. Det är alltså uppenbart att lärjungarna själv trodde på uppståndelsen. Petrus blir martyr. Han ger sitt liv för budskapet att Jesus är uppstånden. Jakob, Herrens bror, blir martyr. Josefus berättar om hur Jakob, Herrens bror, stenas i Jerusalem. Han ger sitt liv för påståendet att Jesus lever. Paulus blev martyr i Rom. De tre individer som finns i listan i första Korintierbrevet 15 och som hävdade att de hade mött Jesus levande, de tre gav sitt liv för detta budskap. Det är alldeles uppenbart att de själva trodde på det. Så därför kan man ta bort alternativet att de var bedragare. När det gäller att de var bedragna, så kan man direkt ta bort alternativet att Jesus bara var skendöd.
Jag citerade ju icke-kristna forskare. De är helt överens. Jesus avrättades genom korsfästelse och var död. Han var inte skendöd, han var inte avsvimmad, han var inte medvetslös, han var död. Så det är inget alternativ som diskuteras. Man kan ta bort alternativet att de gick till fel grav. För det hela det är ju helt enkelt lite fånigt alternativ. Det var ju lärjungarna själva som hade begravt Jesus. Det är klart de visste var graven var. Om det bara handlade om fel grav så kunde ju vem som helst peka ut. Ja, men liket är ju här. Ni står ju inför fel grav. Det hade ju motståndarna till kristendomen väldigt snabbt gjort. Och dessutom var det ju en av de kristna som ägde graven, Josef av Arimataja. Det är klart han visste vilken grav det var. Nej, det som är alternativen det är att lärjungarna var bedragna av sina egna känslor. Av syner eller psykologiska upplevelser de hade. Så att de är med om någonting som för dem är helt verkligt. Men som då är att deras eget psyke spelar dem ett spratt. Det är alternativet. Och så plus det kristna alternativet. Att uppståndelsen är på riktigt. Om man läser den akademiska litteraturen om detta så är det de här två alternativen det står mellan. Och då är frågan, hur kan man välja mellan dem? För de andra tänker jag inte lägga någon tid på. För det är, även om de finns på nätet så är de inte seriösa alternativ. Det är inget att ta på allvar. Hur ska man då utvärdera om man ska välja mellan de här två alternativen? Ja, man ska göra på samma sätt som historiker gör i andra frågor där man har ett visst faktamaterial och sen har man olika hypoteser om hur detta faktamaterial ska förklaras. Då frågar man efter vilken hypotes, vilket alternativ har störst förklaringsförmåga? Vilket alternativ förklarar bäst? Och så brukar man dela upp det, den frågan i två delfrågor. Det första är förklaringsomfång. Hur många faktabitar förklaras? Man vill inte bara att en aspekt ska förklaras utan så mycket som möjligt ska förklaras. Omfånget, antalet fakta som får förklaring. Och sen är det förklaringskraft. Det är ett kvalitativt kriterium. Det är hur bra är förklaringen? Hur stark, hur trovärdig är förklaringen? Jag ska illustrera det här. Men det handlar om förklaringsförmåga. Hur bra förklaras det? Och då tittar man på hur mycket förklaras och hur stark eller trovärdig är förklaringen. Det finns en väldigt intressant och duktig amerikansk apologet som heter Wallace som kom till tro i vuxen ålder. Han har jobbat i flera decennier som mordutredare. Och han upptäckte att det sätt som en mordutredare jobbar stämmer precis överens med hur man tar ställning i historiska frågor. Så här. Och om du undrar så är det en docka och inte en riktig person. Så liksom relax. Som mordutredare så var det så här att han fick ett telefonsamtal från polisen. Som då sa, vi har hittat en död person. Och vi misstänker att detta skulle kunna vara ett mord. Vi måste koppla in dig. Och så fick han och hans team åka dit för att utreda. Var det ett vanligt dödsfall eller var det ett mord? Och när han då satt sig i bilen för att köra till den här adressen så visste han ju, okej, jag kommer möta ett lik. Och nu finns det ett antal olika alternativ. Det kan ju vara en naturlig död. Personen har fått hjärtinfarkt och dött. Det kan ju vara en olyckshändelse. Personen har stått på en stol och trillat ner och slagit sig så illa som han dog. Det kan ju vara ett självmord. En stackars person som inte orkar leva längre och som själv har tagit sitt liv. Eller det kan vara ett mord. Det här är fyra olika hypoteser. Här är ett lik och så är fyra olika hypoteser. Och så måste han ju då ta ställning till vilken hypotes stämmer. Och då tittar han på förklaringsförmåga på hypoteserna. Och så får han bryta ner det i förklaringsomfång, hur mycket förklaras. Och förklaringskraft, hur bra är förklaringen?
Okej, så då kommer han till det här rummet. Där ligger ett lik. Och så tänker han, vilken av de här fyra är det? Ja, då ser han att det är en stor blodpöl som liket ligger i. Aha. Det verkar inte vara en naturlig död. Det är nog inte en hjärtinfarkt. Det blöder från kroppen. Men kan det vara en olyckshändelse? Ja, det verkar ganska osannolikt. Det sitter en kniv i kroppen. Skulle kunna vara ett självmord. Fast kniven sitter i ryggen. Det är ett väldigt ovanligt sätt att ta livet av sig själv. Det är svårt att sätta en kniv i ryggen. Det här ser ut som ett mord. Då ser ni att han har prövat de olika hypoteserna utifrån de fakta som finns. För när han väl kommer dit så ser han att det finns blod, det finns en kniv. Han kan se knivens placering. Och det gör att de tre första hypoteserna har ingen bra förklaringsförmåga. Så om man säger naturlig död, då har man ingen förklaring på blodet. Eller om man säger självmord, då har man ingen riktig förklaring till att kniven sitter i ryggen. Okej. Okay. Om vi då lämnar den här döde mannen och går till en annan person som avrättades. Och sen är det frågan, vad hände efter hans avrättning? Så är den vanligaste hypotesen idag, det är att lärjungarna var bedragna. De trodde själva på det men hade blivit lurade. Och de var lurade av sitt eget psyke. Och man ger en psykologisk förklaring. Det är en upplevelse som lärjungarna har. Som ligger i närheten av hallucinationer. Och hallucinationer är ju ett välkänt mänskligt fenomen. Jag kommer inte ihåg siffran nu. Det är ett visst procentantal av mänskligheten som hallucinerar någon gång i sitt liv. Så det är ju inget okänt fenomen. Det var hallucinationer som lärjungarna hade av Jesus. Och som de då tolkade som att han var uppstånden. Okej, låt oss testa den hypotesen. Vad har den för förklaringsomfång? Hur många faktabitar förklarar den? Ja, den förklarar ju mötena med Jesus. Okej, det fanns ingen Jesus där. Det var någonting som hände i deras hjärna. De hallucinerade. Okej. Det förklarar den biten. Men det är ju ingen förklaring till varför kroppen är borta och graven är tom. Det är faktabiten får ju ingen som helst förklaring. Var är kroppen? Var är liket? Varför är graven tom? Vem flyttar på ett lik? Och varför? Ingen förklaring alls. Och varför blir lärjungarna totalt förändrade? De som hallucinerar blir inte totalt förändrade. Man inser ju att det där var en hallucination. Många sörjande, om man har levt ett långt äktenskap och så dör ens hustru, så i veckorna efter begravningen, så är det ett väldigt vanligt fenomen, så tycker man sig plötsligt se sin döda fru. Att hon sitter vid köket eller man ser henne andra sidan gatan. Välkänt fenomen. Det leder ju aldrig till att mannen får för sig att hans hustru lever. Om man inte är beredd att ge sitt liv för att liksom min fru lever. Och skulle man göra det så kommer ju någon nära vän och säger, jag är ledsen, hon är död, följ med till graven, ska vi se, här ligger hon. Så det finns ju ingen som helst förklaring till varför blir de radikalt förändrade. Och varför är de beredda att ge sitt liv för detta? Det är inte det normala utifrån hallucination. Så, man förklarar av tre faktabitar. Graven är tom, kroppen är borta. Lärjungarna har möten med Jesus. De blir helt förändrade och beredda att ge sitt liv. Så förklarar man bara en bit. Två bitar är helt utan förklaring. Den har alltså ett svagt förklaringsomfång. Hur är det då med förklaringskraften? Hur bra är den förklaringen när det gäller den enda bit som faktiskt förklaras? Att lärjungarna hallucinerade. Att mötena ska förklaras psykologiskt.
Om man börjar analysera det så kommer man fram till att det är en ganska svag förklaring. Därför att det historiska materialet talar om att det är både individer men också ofta grupper och också mycket stora grupper som möter Jesus. Men hur funkar det? Kan 500 personer hallucinera samma sak samtidigt? Hallucinationer är ju som drömmar. De byggs ju av det egna psykiska innehållet i hjärnan. Det är ju beroende av ens egna känslor, ens egna erfarenheter, ens egen rädsla och så. Tänk er 500 personer som sover i en idrottshall. 500 personer drömmer inte samma dröm samma natt, eller hur? Det är helt uteslutet. Därför drömmar bygger ju på vad du själv har i ditt eget inre. Och man har inte detsamma. Så är det med hallucinationer. Att det är just ens avlidna hustru som man ser och inte grannens fru beror ju på att ens eget psyke är fyllt med bilder och känslor av just ens egen fru, eller hur? Men här är det ju stora grupper som ser Jesus, möter Jesus, äter med Jesus, tar på Jesus. Och det sker både med individer och grupper. Det sker på olika platser, olika tider. Men notera, det är alltid med vuxna, det är aldrig barn. Det är faktiskt en viktig sak. Det är vuxna som har en möjlighet att ta ställning till vad det är man är med om på ett annat sätt än barn. De rör vid Jesus, de äter med Jesus. De bjuder Jesus på mat, Jesus bjuder dem på mat. Alltså hallucinationsförklaringen är ganska svag också när det gäller det som det försöker förklara. En man som heter Gary Sipsy säger: jag har kartlagt den professionella litteraturen skriven av psykologer, psykiatriker och annan relevant vårdpersonal under de senaste 2 decennierna. Har ännu inte hittat ett enda dokumenterat fall av grupphallucination. Det vill säga en händelse för vilken fler än en person påstås ha delat en visuell eller annan sensorisk varseblivning där det inte uppenbarligen fanns en extern referent. Det var lite akademiskt uttryckt. Men det han säger är att i den akademiska litteraturen, det finns inte grupphallucinationer. Alltså det har svag förklaringskraft. Man kan inte bevisa uppståndelsen, för sådana här frågor kan man inte bevisa saker. Men man kan frimodigt hävda att den starkaste förklaringen, den som har störst förklaringsomfång och den som har bäst förklaringskraft är den urkristna bekännelsen att denne, nämligen Jesus, har Gud låtit uppstå och vi kan alla vittna om det. Detta förklarar allt som ska förklaras. Det har förklaringsomfång. Varför är graven tom? Därför att Jesus är levande, Gud har uppväckt honom. Därför är graven tom och liket är borta, kroppen finns inte där. Och de möter Jesus uppstånden. Det förklarar vad det är de är med om. Jesus framträder för dem som levande. Och det förklarar varför de blir helt förändrade och beredda att ge sitt liv för det. Alla våra fakta faller på plats. Och det är en bra förklaring. Såvida du inte har uteslutit att Gud finns. För då funkar ju förstås inte den förklaringen. Men annars är den rakt igenom en stark förklaring. Som förklarar exakt det som behöver förklaras. Varför är det då så många som fortsätter att förneka uppståndelsen? Ja, ytterst sett har det med människans hjärta att göra. Det allra viktigaste är att försiggå här nere. Och sen använder vi vår hjärna för att leverera argument för det som vi redan har bestämt oss för i vårt hjärta. Men hur kan man komma runt uppståndelsen? Ja, man kan förneka möjligheten. Man säger att det finns ingen Gud, därför kan det här inte vara sant. Men det bygger på att man då kan visa att Gud inte finns, och det kan man inte. Och tvärtom så växer antalet bra argument för Guds existens. Men om man lyssnar på de som förnekar uppståndelsen så bygger det ofta på att man först har förnekat Guds existens. Man kan underkänna källmaterialet och säga, nej men jag vill inte läsa Nya Testamentet, jag litar inte på det historiskt. Och det kan man ju alltid säga, men forskningen
Den akademiska historiska forskningen bejakar Jesu död, hans begravning, den tomma graven och lärjungarnas upplevelse. Så vill man ta forskningen på allvar, så behöver man undersöka de här fyra sakerna, för de kan man inte bara förkasta rakt av. Jesu död, begravning, att graven var tom och att lärjungarna upplevde någonting som för dem var helt livsförvandlande. Och man skulle förstås kunna presentera ett starkare alternativ. Men det kan man knappast påstå att någon har gjort ännu så länge. Teoretiskt finns ju möjligheten att någon kommer upp med ett alternativ som har bättre förklaringsomfång och bättre förklaringskraft. Men vilken annan hypotes skulle det vara? Man har provat hypoteser i 2000 år. Och de har fallit en efter en. Och den hypotes som råder idag är att det skulle vara hallucinationer. Men det är en ganska svag hypotes. Den förklarar bara en av åtminstone tre saker man behöver förklara. Och den har ett jättestort inbyggt problem. Att hallucinationer är individrelaterat. Psykologi är individrelaterat. Så, jag tycker man har alla anledningar att säga som Paulus när han har presenterat uppståndelsen för Festus. Och Festus avbryter honom och säger: Paulus, du yrar, din stora lärdom gör dig galen. Och då svarar Paulus: högt ärade Festus, jag yrar inte. Jag talar sanna och förnuftiga ord. Det är sant att Gud har uppväckt Jesus, och det är förnuftigt. Det finns ingenting i förnuftet som strider mot den tankegången. Och sen om du fortsätter läsa i Apostlagärningarna 26, så går Paulus vidare och vänder sig till kung Agrippa och säger: kungen här känner ju till detta. Det har ju inte föredragit sig i en avkrok. Alltså, detta är offentliga historiska händelser. Kung Agrippa var jude. Han kände till Jesus-storyn. Och Paulus kan vända sig till honom: kungen själv här känner till detta. Och kungen protesterar inte. Så det är sant, det är förnuftigt och det är förankrat i verkliga historiska händelser. Och det ska vi som är Jesu lärjungar idag fortsätta att hävda i relation till vår skeptiska omvärld. Okej, då tror jag sätter punkt där. Flott, tack ska du ha, Stefan. Då vill vi gå över på Q&A, spørsmålsvar. Så har du tänkt ut någon spørsmål? Kanske var det nog på en slide på skärmen du tänkte på, ett eller annat du vill uppklara, ett spørsmål du vill få lite djupare förklaring på. Du kan packa ut lite mer om något. Så vi gör det så att du kan lyfta handen i været och så lägger du stille ett spørsmål eller invändning. Överst där, ja. Alltså, finns det bevis för att disciplan döde för den påstånd att Jesus var stod upp? Just det, jag nämnde ju de tre vittnena i första Korinthierbrevet 15, Petrus, Jakob och Paulus. Och då är ju det enklaste att hänvisa till då är Josefus, som ju är judisk historieskrivare. Tillsammans med Tacitus är han den viktigaste historiska källan till antiken. Och han skriver om Jakobs död. Och det är alltså en tidig källa från första århundradet. Så det är fullständigt oomtvistat. Och han berättar där, det är en liten intressant situation, bara för att ge en bakgrund, att
ni vet att judar fick ju inte lov att utföra dödsstraff. Det är därför som judarna, när de har dömt Jesus till döden, måste ta honom till Pilatus. För det är Pilatus som var den enda som hade rätten att fälla en dödsdom och verkställa den. Och då är det så här att efterträdaren till Pontius Pilatus, ja faktiskt Festus är det som jag nämnde tidigare, att Festus hade dött, ståthållaren, romerska ståthållaren över Jerusalem har dött. En ny ståthållare är på väg, men är ännu inte installerad. Så där blir ett litet gap mellan den tidigare ståthållaren och det nya som ännu inte är på plats. Och då passar översteprästen i Jerusalem, passar på att göra någonting han inte får, men ingen kan ju hindra honom. Nämligen att verkställa dödsstraffet mot Jakob, bror till den Jesus som kallas Kristus, och några ytterligare. Så det är med stor sannolikhet alltså det kristna ledarskapet i församlingen i Jerusalem som dödas. Så där har vi en väldigt tidig källa. När det gäller Petrus och Paulus så har vi flera kyrkohistoriska källor, de är något senare, men är fortfarande goda källor och finns ingen anledning att ifrågasätta dem. När det gäller de 12, eller de 11 då förutom Judas, så finns det också kyrkohistoriska uppgifter. De är något senare och något svagare. Så man behöver inte göra så stor case kring det. Men det räcker gott och väl att vi kan belägga Petrus, Jakob och Paulus. Flott, tack för spörsmålet. Det var ett spørsmål her. Jeg studerte på, eller jeg tok et emne på universitetet som tok opp litt jødeforskning. Så hadde vi to tekster som vi skulle lese. Den ene var fra Crossan som du siterte, og en annen fra Richard Balkum. Og spørsmålet mitt var jo knyttet litt til det du sa, var det som du tatt opp i del 1 av boka din. Fordi at han sa at Bakum representerte et maksimalistisk syn, at vi kan vite veldig mye om Jesus. Så spørsmålet mitt er litt knyttet til, vil du si at Bakum representerer majoritetssynet? For det mente ikke læreren min at han gjorde. Just det. Så det är en liten fråga om den teologiska forskningen kring Jesus. Och då är det så att det har skett en väldigt påtaglig förändring i Jesusforskningen. När jag läste teologi på 80-talet så var det fortfarande helt dominerat av väldigt kritisk och skeptisk Jesusforskning. Men sen dess har det som man kallar för the third quest for the historical Jesus, det tredje sökandet efter den tredje vågen av sökande efter den historiska Jesus, har slagit igenom. Och man är mycket mer positiv. Och Bauckham är en av de representanterna där man alltså menar att vi kan veta ganska mycket om Jesus ur rent historisk synvinkel. Här är fortfarande då forskningen delar, så att säga. Vi har det gamla perspektivet som är skeptisk. Vi har det nya perspektivet som är mycket mer positivt. Och det är en liten skillnad mellan en minimalistisk, en kritisk som säger att det är bara några få saker vi kan veta, som att han har funnits till exempel, och ett mer maximalistiskt som säger att vi kan veta ganska mycket om hans undervisning, också om hans död och vad som hände sen. Nu har jag egentligen inte talat här idag om allt det som evangelierna, så att säga, talat om evangelierna som helhet, utan jag har ju bara talat om Jesu uppståndelse. Och då, när det gäller den frågan, så kan man säga att majoriteten av forskare är överens om Jesu död, Jesu begravning, den tomma graven, och att lärjungarna var med om något som de uppfattade som att de mötte Jesus och att de blev helt förvandlade av det. Det är en majoritetsuppfattning. Sen ser det lite olika ut om du tar, så att säga, evangelierna som helhet, vad som är forskningsmajoritet eller inte. Det finns en amerikansk forskare som heter Gary Habermas som har gått igenom allt som har skrivits av Jesu uppståndelse från 70-talet och framåt på engelska, tyska och franska.
och just gett oss statistik kring hur forskningsläget är. Och han kan visa väldigt övertygande att majoriteten av evangelieforskare bejakar de här punkterna jag har gått igenom när det gäller uppståndelsen. Och det räcker att man bejakar de punkterna för att vi ska ha anledning att tro på Jesu uppståndelse. Så för min argumentation här så behöver man inte så att säga köpa allt som står i evangelierna. Det är en separat fråga så att säga, hur, i vilken grad helheten här är tillförlitlig. Tack för det spörsmålet. Ny spörsmål? Ja. Just det. Att man dör för sin tro, är det ett argument för att ens tro är sann? Andra anhängare till andra religioner dör ju också för sin tro. Vi ser muslimer som är beredda att dö på alla möjliga sätt för sin tro. Och det gäller, man kan se i andra religioner. Så här är det väldigt viktigt att sortera upp två olika frågeställningar. Att man är beredd att dö för sin tro är inget bevis på att den tron är sann. Att man är beredd att dö för sin tro är inget bevis för att den tron är sann. Men att man är beredd att dö för sin tro bevisar att man själv tror att det är sant. Så det enda jag har sagt här är att lärjungarnas villighet att dö för sin tro visar att de själva var övertygade om att Jesus hade uppstått. Alltså de var inte bedragare eller lögnare. En muslimsk självmordsbombare som går in i en folksamling och smäller av en bomb. Ingen där tänker så här, nej men det finns ingen Allah. Det finns inget paradis. Nej, vi vet ju att de tror verkligen att det finns ett paradis och att de genom att göra detta kommer direkt till paradiset och garanterar sin egen frälsning. Det betyder ju inte att den tron är sann, men det är att de är villiga att utlösa en bomb bevisar att de tror att den tron är sann. Så det är så att säga, argumentet med att de kristna ger sitt liv för den kristna tron, det bevisar att de själva var övertygade. De är inte bedragare, de luras inte. Andra spörsmål? Ja, varsågod. Ja. Du vet ju till en del ateistiskt Jesusforskare. Är det någon av dessa som har liksom, för de har positiv inställning till det, har de gått vidare och blivit kristna? Stoppar de liksom bara upp och konstaterar att detta är trovärdigt och sannsynligt? Är det något mer? Det sker ju hela tiden att människor som undersöker det här kommer till tro. I dagarna här så släpps ju en filmatisering av Lee Strobels bok The Case for Christ. Jag vet inte vad den heter på norska. Jag vet inte om den har en norsk titel. Okay. Han var ju en ateistisk journalist och så blev hans fru kristen och det störde honom otroligt mycket. Men han beslöt sig för att undersöka den kristna tron och inte minst uppståndelsen. Och det ledde ju till att han blev kristen. Så den processen försiggår hela tiden. När det gäller de här kända forskarna som jag har refererat till så kan jag just nu inte ge något namn på att den processen har skett. Ofta så är det ju då personer som ganska tidigt har låst fast sig vid en offentlig position av att vara ateist. Så det har ju ett ganska stort pris. Att ändra uppfattning offentligt, så att säga. Ja, varsågod.
Vet du om det i senare tid har blivit uppdagat mer bevismaterial? Dokumentskrift eller andra ting som kan vara på och ge ändå starkare trovärdighet till att Jesus stod där? Och tror du det någon gång i framtiden kommer att dyka upp mer bevisat? Nej, det är väl inte så mycket nytt bevismaterial. Vi har egentligen hela tiden haft tillgång till ett tillräckligt bra bevismaterial, nämligen Nya Testamentets skrifter som är historiska texter från antiken om det här. Däremot så har man tvingats omvärdera sin tolkning av det och sin inställning till det. Där man förr var överdrivet skeptisk, och sen har det visat sig att det är inte hållbart. Gradvis har det ju på några punkter skett arkeologiska bekräftelser, inte av Jesu uppståndelse, för den kommer inte att arkeologiskt kunna, det är ju en händelse, den går inte att arkeologiskt bekräfta. Men man har hittat platser i Israel, man har fått kunskap om kulturen som styrker trovärdigheten i det historiska materialet. Så det har ju skett. Och i boken Skeptikerns guide till Jesus så går jag igenom en av de senaste upptäckterna som man har gjort, det gäller de judiska namnen. Att vi idag vet mycket mer kring judisk namngivning och kring statistiken vad människor hette vid denna tid. Och där man kan se att evangelierna blir bekräftade i hur de namnger personer. Så det finns en del sån här extern överensstämmelse. Men det är inte rimligt att tänka sig att man får bevis för själva uppståndelsen. Utan det handlar mer om att man kan se att det som de här texterna talar om, det passar precis in i den kunskap vi har från andra källor och från arkeologin. Man ska överhuvudtaget vara försiktig med att använda ordet bevis. I de flesta frågorna här handlar det om att lägga fram argument och jämföra olika argument. I slutändan kan man aldrig bevisa någonting. Vi gör det så nu att vi öppnar för mer spörsmål efterpå. Jag sa det var i hand på toppen där. Men för att runda av det här så önskar Torbjörn ska komma fram. Men gärna i mikrofon för det, så att alla kan höra. Är det ålder heter? Ja. Bara kom fram. Säg bara kort vem du är och vad du har på hjärtat. Så ska vi synge sång efterpå så Benne kan göra sig klar. Tack. Jag måste spöra om jag kunde komma med sån kommentar mer än ett spörsmål. Tack för det du har sagt. Jag heter Torbjörn, jag är i slutet av medicinstudiet. Jag har gått på bibelskolan här för några år sedan. Jag har varit väldigt intresserad i skapelse och Bibelns trovärdighet och dina och Espen Ottosens sina böcker har varit väldigt viktiga för mig. Men jag står här idag och vill fortälla lite om tvil, för det sista året så har jag tvil på en annan och mycket djupare måte än någon gång för. Det har varit skickligt vanskligt och märker jag unormalt nervös om att snacka högt om det. Men så till de som inte har sett mig här på en stund, så är det bara för att vi har gått i en annan menighet. Jag tror aldrig jag har varit så trofast kyrkogänger som det sista året. Men du har ju någon citat från det som du kallar ateistiska historiker eller Jesusforskare. Men du har någon citat som på en måte underbygger det du säger. Men det är ju relativt lösrevna citat, och det är en grund till att de inte är kristna, de ateistiska forskarna som akkurat där kan väldigt mycket. Och en del av de ting du säger som är på något sätt enstämmiga historiska fakta, ganska omstridda standpunkter som bland historiker. Så kanske på något sätt historisk evangelierna är också väldigt sån omstridd. Och det kunde man snacka länge om, men jag hade bara tänkt enkelt att säga tre såna tankar om mirakler eller om uppståndelsen som är tema idag. Och för det första så tror du också har visat väldigt tydligt, för exempel från första kor 15, att jag tror att både disciplinerna och Paulus var överbevist om att Jesus stod från de döda. Och jag tror inte de var dummare då, alltså att vi är smartare än nu än för 2000 år sedan.
Likevel så er det en kjempestor forskjell på vår forståelse av virkeligheten og årsakssammenhenger i dag, sammenlignet med da, og våre tanker om stemmer vi hører, og visjoner og opplevelser vi har, og si at hallucinasjoner, eller tror det en sånn stråmannsargumentasjon å si at det en seriøs teori, det jeg har aldri sett at hallucinasjoner en seriøs psykologisk teori på hvordan det her kan ha blitt til. Og for det andre så tenker jeg at jeg synes det ganske tungt ved hennes grunner for at mye av det vi ser som mirakler i Bibelen i dag, eller i Bibelen, ville vi, tror jeg, det er vanskelig å si det, men uten problemer egentlig gitt andre forklaringer, som værfenomener eller sykdom og helse, fordi at vi har en helt annen tanke om hvordan ting henger sammen. Og for det tredje, så synes jeg det en sånn påfallende utvikling fra Markus til Johannes. Markus, der man er usikker på den siste delen av evangeliet etter, altså, der det står om da Jesus sto opp. Og i Matteus og Lukas så har historien vokst til at det er vakthold og grav, og at det er jordskjelv og lysende menn. Og i Johannes så er det liksom lange monologer, og det er en helt annen forklaring av hvem Jesus er. Så altså, jeg tror ikke at de var dummere før, jeg tror, men de hadde en helt annen forståelse av ting, og jeg synes det er en påfallende sånn utvikling. Men hvis noen hadde sagt det her til meg for 2 år siden, så hadde jeg tenkt, kanskje sagt, det der var ganske lett å imøtegå. Men det er bare sånn for min del at det som var gode svar før, det er ikke så gode svar lenger nå. Og det som var overbevisende, så god argumentasjon fra William Lane Craig, eller Alvin Pantinga, eller Stefan Gustafsson, det er ikke så overbevisende lenger nå. Og så kan det være, djevelen som forfører meg, eller det kan være Gud som prøver å lære meg noe. Men jeg føler i hvert fall ikke det sånn at jeg prøver å vende ryggen til Gud. Det er mer sånn at det bare evangeliene sin troverdighet måtte liksom falle litt sammen som et korthus. Og så sier jeg ikke det her for å på en måte, det er ikke mer som en argumentasjon, og ikke mer for å skape diskusjon, men mer som bare, jeg hadde lyst til å på en måte bare gi en liksom stemme til, ja, til noen som tviler. Så takk for at jeg kunne si det. Takk til Bjørn. Vi setter veldig pris på ærlighet. Ærlighet og sannhet må jo være det viktigste for oss som er kristne. Det er veldig glad for at du kom, Torbjørn. I anledning det å være ærlig og det å fortelle historier til hverandre, så vil jeg minne om at på det torsdag kveld så skal vi ha åpent for vitnemøte. Det er lov til å dele enten tvil eller tro, opplevelser, eller ting knyttet til erfaringer med samtale med andre om tro og tvil, og hvordan det enten er utfordrende eller spennende, interessant. Så får vi spilt en sang, og så er det altså offisielt avsluttet med det. Men Stefan skal få komme på igjen og svare på spørsmål, innvendinger, kommentarer. Så vi starter med en sang, hvis den blir klar på skjermen.